Vad bra fart det ändå. Det är sakta. Jag bara tänkte, man får jämföra liksom. Ja, det är fin den. Det är 4 kilo. Härligt, Jojje. Ja. Det är nu. Lite bättre fisken. Han hade. Kör med det då. Ja, den vill inte riktigt som jag ville. Det är väl precis det här jag vill hålla på med egentligen. Fan, börjar få mjölksyra nu. Då ska du inte vara katig då. Ja, det är strömmen på, ju nytta av strömmen. Ja, det är ett bra tryck i dem. Jävla svårt att se vad han tar någonstans. Nu börjar han tröttna. Ja. Bra oven. Ja, grattis! Det är den du jagade, lilla! Woo! Det ska bli roligt att se vilket som är störst av dem där nu. Det där är inget att bara lyfter in, va? Nej.
Ja. Peters fisk. Ja, han har ju satt sig. Jaha, men Daniel har bara tagit två. Så det är Daniels fisk, han har ju åkt. Ja. Tafsen är heller, för jag har varit i balken och vandrat. Pressan är inte för hårt bara, för det där är fan en fin fisk alltså. Den är ju tasig. Äktigt fin pjäs. Så där ska ju fisk se ut alltså. Ja. Men det tog en stund att traggla upp den. Det gäller att hitta rätt fluga. Flugan. Va? Va? Ja. Och den bleke flugan. Och den, ja. Vad jävlar. Jag hög direkt. Det var bara... Får du hålla upp den så det blir lite en fin pose? Nej. Så där lossnade han då. Ja. Helvete vad lätt den satt. Ja. Vi bara kramas lite. Ja, vi bara kramas lite. Gulla lite då. Det är du. Vi knappt för fan vägbart. Det här är fruktansvärt. Det är ett monster. Jo. Ja, precis. Jag var så chockad när den högg. För fan, jag var inte på en gång. Lila nu för då. Yeah. Bra krut. Bra krut i denna. Perfekt i mungiparna.
lederna. Till blank. Fint, Anne. Ja, lite. Ja. Blank och fin.